Hej och välkomna tillbaka till min kanal och en ny vlogg. Mitt hår just nu är en mindre fin färg. Jag tror nog detta är typ en av de fulaste hårfärgerna jag har haft någonsin. Men så ser det ut just nu och vi får leva med det helt enkelt. Jag sov lite längre idag, jag satte inget alarm. För jag är jättetrött. Selma har väckt mig jättemånga gånger i natt, alltså jag har knappt sovit någonting. När vaknade jag 9:30, sen så har jag legat i sängen mys med Siri, så klockan är 11 nu. Jag ska göra frukost slash lunch, en liten brunch. Jag tvättade mina sminkpenslar igår, så jag har... alltså det var så tråkigt. Jag fick sitta på en stol vid vasken och tvätta. Alltså det är så många. Alla är rena i alla fall. Och jag behöver sätta dem här. Jag har ju haft dem där bak i den innan, men jag tror inte jag ska ha dem mer. Jag har haft dem i så här små krukor innan. Så jag ska se om jag kan hitta dem igen. Och sätta dem i det istället. Jag kollar förrådet. Och så måste man stänga för annars sticker Selma in här. Man kunde gå in här ett tag, men... ja, inte längre. De här har jag haft. Vänta. Inte det. Såna här. Oj. Okej. De var ju lite äckliga. Jag hittade den här istället, så jag tänkte den är ändå lite söt. Så jag satte de jag liksom inte så här använde dagligen där de var innan. Och sen här i denna så har vi de som jag använder när jag sminkar mig. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Jag använder faktiskt min nya foundation som jag köpte för inte så länge sedan. Jag har en video på den där om ni är intresserade. Den är från Skin City. Som jag kan öppna den. Det är en sån här cushion foundation och den är liksom... Det är en hudvårdande foundation, så den ska vårda huden under tiden som man har den på sig. Så... om ni är intresserade av så är liksom mitt första intryck och även hur den håller under dagen, så har jag en video på den. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra idag faktiskt. Välkommen till mitt liv, det är väldigt tråkigt. Jag behöver knarka. Jag tänkte även att jag ska... göra lunch nu. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra för mat. Jag tror att jag ska koka ris och så har jag filé som jag typ ska steka i teriyaki och lite sås, så får det bli maten. Jag tror det kan nog ändå bli ganska gott. Jag toppade maten med lite sesamfrön för att få lite knaprighet också. Mm. Det är faktiskt några timmar senare nu. Jag fick så jävla ont i ryggen. Och det tar lite tid innan tabletter och sånt här börjar verka. Så jag fick lägga mig i sängen. Jag har legat där i några timmar. Jag somnade även en timme. Så klockan är lite efter 5 nu. Jättetråkigt, men det är... alltså jag kan tyvärr inte göra så mycket åt det. Det blir så liksom ibland. Jag tänkte att jag skulle gå och handla någonting. Oj,
någonting sött, så jag tänker att jag vill köpa någon godis grej. Och sen så är jag skitsugen på soppa, så jag tänker att jag ska köpa soppa och vitlöksbröd, så jag ska äta det till middag. Alltså gud vad varmt det är ute. Alltså det bara slår emot det som en jävla vägg. Jag köpte en liten påse med godis. Jag är så jävla godissugen. Jag köpte te. För mitt svartvinbärste är slut. Brukar köpa det från Ica, men de hade inte det på Ica. Sen så köpte jag soppa. Som jag tänkte köpa så här typ färdig soppa som man bara värmer upp. Men de hade inte det, så jag köpte sån här i påse. Smör för smör till slut. Och jag har fått bre mina mackor med fucking margarin i flera dagar för att jag inte har köpt smör. Vitlöksbröd till soppan. Ja. De har tinat nu lite så jag kan bryta dem på mitten. För alltså man vill ju inte ha en hel sån baguette själv. Alltså om det bara är en själv som ska äta soppan. Då vill man ju ha en halv. Men om de är djupfrysta så går det ju typ inte att dela skitet. Jag gick även och kollade brevlådan. För det är lördag. Jag bara, men jag behöver inte kolla brevlådan idag. Men sen. Sen vet man aldrig. Det kan ha kommit någonting sent på fredagen. Och så har man inte kollat. Och ja. Så jag kollade. Och det var ett paket som jag tänkte visa er. Men jag ska börja med maten först. Så jag har beställt en almanacka från Personlig Almanacka. Och jag älskar deras almanackor. Jag köpte två pennor i alla fall. Det är såna här bläckpennor först som går att sudda bort. Det är ju skitsmart. För jag tycker inte om att skriva en blöjort. Utan gillar att skriva bläck. Men det är ju jobbigt om man inte kan sudda bort det. Jag ska ju plugga, som jag har sagt, 10 000 miljoner gånger. Så jag köpte mig en almanacka. För att jag behöver det för att fungera i mitt liv. Jag fick med klistermärken. Man får typ alltid med ett ark med klistermärken. Men de har jättemånga man kan köpa. Och jag ville köpa typ alla. Men sen så bara jag Tova, nej. Nej. Inga klistermärken. Så jag köpte inga. Jag köpte en sån här stor A4 kalender. Alltså det är ju jättemycket plats att skriva på med de här stora, och jag hatar när man behöver så här trycka ihop det och grejer. Och så kan jag liksom ha den till allt skolarbete, även saker i mitt personliga liv liksom. Jag startade denna i september, så att jag får första månaden i september, plus att jag har med slutet av augusti här. Jag har haft jättemånga såna här kalendrar, bara att jag brukar ta de små. Men nu tar jag en stor. De är jättebra och smidiga. Här bak tog jag linjerat papper. Och sen så tog jag även sån här mealplan. Så man kan skriva upp måltiderna. Och så tog jag några sidor av det så att det ska täcka typ alla veckor under året. Så jag har en almanacka nu, jag är jättenöjd. Som sagt, jag älskar Personlig Almanacka. Det är lätt värt pengarna. Jag tror den kostade 399. Men då har man liksom så här fått göra den själv. Man har med allting i kalendern som man vill ha. Det är lite som en liksom bullet journal, bara att man inte gör allting själv liksom. Och jag har ju så jävla dåligt minne. Alltså verkligen skitdåligt. Så jag måste ju verkligen så här. Alltså jag måste skriva upp varenda liten jävla grej. Annars så glömmer jag bort det. Alltså mitt hår, det är helt sjukt. Så fort jag ser mig i spegeln så jag bara, åh gud, vad är det här? Men jag ska bara ha det så här i några dagar. Sen så har jag köpt en nyansering som jag ska ha i sen. Som förhoppningsvis gör det här lite bättre. Det är ju en liten hårresa som jag sysslar med just nu. Och det finns såna här jättefula stadier i den. God morgon, det är en ny dag nu. Jag fick sluta filma igår för jag fick alltså extremt ont på kvällen. Och jag låg i sängen och grät i flera timmar. Så rolig var min lördagskväll. Det är lite bättre nu. Jag har tagit lite Alvedon och sånt här. Jag kan typ inte ta
Eller jag kan, men jag vill inte ta någon av de andra tabletterna som jag har fått utskrivet, för alltså jag blev förstoppad. Och det är ganska jobbigt att vara det. Idag så kommer Seppe hem. Så jag måste vara där. Hemma runt 7. Alltså, oh, jag hatar folk som skriver så här, som han gör. Hemma runt 7. Du är inte hemma runt 7. Du är hemma runt 19. 7 är 7 på morgonen. Så behöver jag bara fixa färdigt en vlogg som jag håller på att redigera. Sen så ska jag ta tag i städningen. För jag har inte städat hela veckan och det behövs. Och jag måste även rensa här inne i kontoret. För eftersom Sebbe flyttar hem så här med sin dator. Och jag har lagt allt skit som finns i hela jävla lägenheten på hans skrivbord. Så jag måste fixa det också. Nu har jag städat färdigt. Jag passade även på att hoppa in i duschen och tog en dusch, och så har jag bytt kläder och tagit på mig nytvättade fräscha kläder. Jag har det så jävla tråkigt alltså. Jag måste göra någonting i alla fall. Så jag har bestämt mig för att jag ska rensa lite i förrådet. Eller försöka sortera upp grejerna lite bättre. Nu kommer det komma katter springandes. För att de tycker det är jättekul att vara här inne. Här. Nu kommer hon gå in där. In där under. Alltid. Man kunde ju gå in här. Man kan inte det längre. Alltså det är inte ens mycket grejer här inne. Alltså vi äger inte mycket grejer. Men ja. Här är lite så här dåligt sorterat tycker jag. För jag vill gärna kunna. Jag vill typ kunna ha våra lakan här inne. Så att vi har mer plats till kläder i garderoberna. Så jag ska försöka sortera upp de här sakerna lite bättre. Här har vi ju liksom så här. Ja, men såna här grejer som man använder upp och som man behöver ett litet, oj, julservetter, ett litet förråd av. Men det är ganska dåligt sorterat och det känns som att om jag gör det bättre så blir det mer plats. Jag har även handdukar och sånt här som inte ens får plats, så det är bara, ja. Det här förrådet symboliserar mitt liv och hur kaos det är. Allting fick plats. Så nu är det lite bättre sorterat här. Och jag fick plats med alla våra sängkläder som vi använder till vår säng. Sen här har vi lite mer sängkläder. Och det här är... De här brukar vi använda till... Ja, men till bedsoffan. Om någon sover över och sånt så har vi sängkläder till kuddarna och lakanen. Och madrassen som vi har till bäddsoffan. Vi har ju såna här smarta soffor. Så man kan ju öppna här. Nu orkar inte jag göra det själv. Man kan öppna både där.
och här. Så jag tänker när Sebbe kommer hem så ska vi lägga i dem där så att allting liksom är samlat på ett och samma ställe. Sebbe ringde precis, han är på väg, han har ju med sig datorn och allt sånt här. Så jag ska springa ner och hjälpa honom att bära upp lite saker. Jag kommer igen med såna. Allting uppburet. Det var inte så mycket grejer. Den skärmen där och datorn väger sjukt mycket. Så jag fick ta den där som inte väger någonting. Hemkomna. Den kolaberoende går direkt efter läsken. Vi har köpt lite smågrejer. Bland... Nej. Bland annat lite grejer till en picknick. Hon vill inte bli buren. Hon hatar att bli buren. Syns hon hatar. Hej finisen. Kan du hjälpa mig? Jag har ont i ryggen. Varför gör du det då? För du är inte snabb nu. Du är så jävla långsam. Lägg det fint. Det vet ju både om att jag inte kommer göra. Men gör det! Annars får du inte säga vad jag säger. Du bestämmer inte det till början, va? Jo, jag vet vad jag säger. Vem har köpt sängen? Mm. Vem betalar för lägenheten? Båda två. Mm, fast vems konto går det från? Ja, men det spelar väl ingen roll. Jo, jag gör det faktiskt. Och vet, det. Vet vad? Jag har köpt soffan också så du kan sova på golvet. Men, det tillhör ju lägenheten. Du kan ju ta ut dina grejer då. Så kan du gå och sova någon annanstans. Vad skit ska skita om? Ja, det är därför jag har det. Jag har tagit på mig en liten ansiktsmask. För det är söndag. Alltså jag blir så förvirrad. Jag får mig till fredag men det är söndag. Och då gör jag typ djuprengörande ansiktsmasker. Skärmarna är på plats nu i alla fall här. Kolla så fint där Selma framför solnedgången. Vad gör du, Siri? Du var inte bita i väggen. Nej! Oj! Hej! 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 Hej busen! Hej busen! Kolla där. Och jättemycket klutor där. Vi ska ta bort dem imorgon. Det går liksom inte att göra det när man är ensam. Ja, det var faktiskt var allt för denna vlogg. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Ni får det så jättebra så ses vi i nästa video. Hejdå!